Ändringen med Bingolotto, nya beskedet inför helgen, ersätter. Julen nalkas och för många råder en Bingolotto-besittarkväll dagen före doparedan. Men det kommer inte sändas något program på söndagen, bekräftar Bingolottos pressansvarige, Jan Sara Fian, i ett meddelande till Hänt. Det nalkas juletid och för många innebär dagen före doparedan att sitta bänkad framför Bingolotto, på deras uppesittarkväll i TV4. Är man däremot ett troget Bingolotto-fan kanske man blir lite sur, eftersom det innebär att den vanliga sändningen som hade gått på söndagen helt ställs in. Därför är Bingolotto borttaget ur tablån, söndagen 24 december. Det bekräftade Bingolottos pressansvarig Jon Sara Fian under söndagen i ett meddelande till Hänt. Uppesittarkvällen sänds alltid kvällen före julafton i TV4 och ersätter då den vanliga sändningen som är kortare och går i sjuan. Kvällen den 23 december börjar 19.30 i TV4 och kommer som vanligt bjuda på musik, rim och recept. Leder den 5 timmar långa sändningen gör de ordinarie programledarna Lotta Engberg och Daniel Norberg. Daniel Norberg tog över efter Stefan Odelberg, nu är jag bingokungen. Sistnämnde tog över uppdraget efter Stefan Odelberg i somras. Redan i sitt första avsnitt som programledare, lyckades han få bingo i sändning. Jag har duttat mycket i mina dagar men jag vet aldrig om jag har fått bingo. Jo men någon gång kanske. Men det var lite lustigt, det var som att det var planerat men det var det inte. Då kände jag att nu är jag bingokungen, sa Daniel till Hänt efter att genomfört sin premiär. En alternativ uppesittarkväll på SVT, med På spåret-profilen. För de som inte gillar Bingolotto eller spel, sänds en lite annorlunda uppesittarkväll samma kväll på SVT 2. Nämligen uppesittarkväll med Cyklopernas land, programlett av På spåret-profilen Kristoffer Garplind. Denna magiska julkväll bjuder på rimstuga, quiz, liveuppträdanden, ring in, julpynt, puttrande grytor med glögg, rykande julmat, tomtar, nissar och bockar, tårar, skratt och kärlek. Jonathan Unge, Lena Endre, Jakob Hellman, Stig Larsson, Liv Mjönes, Carl Jan Granqvist, Cyklopernas landpanelen och många, många fler samlas för att fira in hela vägen till julaftonsnatt, skriver SVT om kvällen.